Välkomna tillbaka hit. Du måste slå av den där, jag hör ingenting. Tack så mycket, välkomna tillbaka hit till streamen. Jag har med mig en Radiance Vanguard Void här faktiskt, som också har ett eget namn. Jag är ledsen att vi inte fick se en sådan i det här gamet. Jag vet inte vad Empire gjorde, men tack för välkommen. Jag har lovat en 30 minuters diskussion om just den item. Om just det? Men vi skippar det tycker jag. Jag har lovat att vi ger lite lektioner till honom om han ska spela sen. Jag har väldigt bra ranking på just min Void faktiskt, så att vi kanske kan snacka om det sen till Midnight-snacket. Gillar du Midnight-snacket? Vi kanske ska lära Afterlife lite också. Jag vet inte varför han inte maxade Time Walk. Det var extremt konstigt för mig. Ja, det var lite underligt. Och sen tyckte du inte att Beast Monster Easy Lane var underligt? Jo, det var ju en stor... Så här, varför? Ja. De hade haft utrymme för att farma upp den här Voiden lite grann. Det kändes som att det var det som skulle vara någorlunda chans där. Om man nu vill farma en Beastmaster, varför inte bara sätta dem i skogen? Han får så mycket där. Jättemånga lag har gjort i den här turneringen. Jag tycker att det har vissa svagheter också med att sätta om safe lane. Det ser bara kaotiskt ut och helt planlöst. Ja, i sådana fall skulle du ha någonting super DPS-igt i mitten då kanske som ska nyttja hans... Nej, jag orkar inte ens försöka. Jag vill inte lägga tid på det de gjorde där. Det känns som att de gjorde något galet. Försökte vinna mot ett lag som de insåg var starkare än de själva. Ja, och det var de. Det var tråkigt. Jag hade gärna sett Empire gå vidare också. Ja, jag känner Scandal väldigt bra på det laget och jag vill gärna att de ska lyckas, men de har inte riktigt hittat en form och sitt eget spel. Nej, jag håller med. Om vi ska prata lite grann om svenskarna. Nu har ju till och med den sista coachen åkt tur här. Ja, det är hårt. Det är hårt. Komplexet är lite kort. Vad tycker du om den serien som de spelar här? Ja, Complexity, det är så svårt. Jag satt på bussen tillsammans med deras manager och tillsammans med Limp också. Jag tycker att Limp speciellt, innan jag säger någonting, vill jag att han ska inte känna alls att han spelar dåligt. De hade så bra spel med sin Death Prophet. Han sprang in med BKB, Shivas och Veil, kunde inte bli dödad alls. Och jag tycker att de hade vissa saker de gjorde jätteväl, men de har inte riktigt en definierad stil. Och vissa av de här topplagen, vi ser det på jättemånga av de lagen som har mer framgång i att de hittar en grej de gör så bra och sen en grej till. Och det är allt man behöver. Har man två olika stilar, det är svårt att kontra båda. Men också kanske förmågan att förlora ett game och ändå behålla någon slags... För jag måste säga att draften i game 2, det var svårt att vinna det gamet. Ja, verkligen. Det känns lite som att många lagen här i lower bracket får lite panik när de ligger ett game ifrån att bli utslagna. Och det är mycket press. Det är ett stort event. Det är jättemycket på spel. Men det är någonstans där som erfarenheten kommer också. Man ser lag som LGD med Shao 8. De har liksom legender inom Dota. De kan verkligen bara ta ett steg tillbaka, andas in och sen göra något snyggt. De är ju som maskiner. De här. Det är nästan läskigt att kolla på. Ja, maybe vilket monster också. Men just Complexity, om vi ska bara innan vi tappar dem. Det känns också som att de gör det svårt för sig själva. Alltså man kan ju alltid spela 3 BKB-cores. Liksom. Gå tillbaks till gamla 6.48 om det så är. Precis. Som på något sätt ändå håller den kvar i gamet. Men om du har en släda som core och sen har du en offlane prophet, det blir svårare. Eller nu var det ett dåligt exempel, men det blir svårare om man försöker snöbolla och inte lyckas. Ja, jag har faktiskt haft lyxen att få vara i deras träningsrum när de har spelat träningsmatch också. Jag vill ju inte så här... Nu är de ju tyvärr ute ur matchen, men kommunikationen och så i laget är väldigt bra. Jag ser mycket potential inom detta laget, men det är bara just det att, som du säger, draften. Att hitta en stil, hitta hjältar som fungerar för dem. Och de har ju alltid mycket snack. De har ju två brödrapar till och med. Men Zack och Swindles, de har ju mycket hettad diskussion mot varandra inom draftingen. Och olika åsikter om vad som borde göras. Men sen har du själva svenskarna som de sitter mer fokuserar på vad de själva vill spela och jag tror att de behöver lite mer tid för att hitta sin rytm. Men jag hoppas att de kan spela bra på TI. Ja, det tror jag också. Jag hoppas att de kommer dit också. Det är någonting som har slagit mig, det är att Swindle är en fantastisk ledare om man tittar på energi och sådär. Han har en ledarpersonlighet. Absolut, men sen så kanske man kanske skulle gynnas jättemycket av att ha en taktisk coach som inte fokuserar på ledarskapet så, utan mer tittar taktiskt. För de har bra management och de har en bra organisation bakom sig, men de har inte riktigt som vissa av lagen en coach som bara är fokuserad på vad de gör, kolla och liksom gå igenom. Och det hade de helt klart kunnat gynna från. Ja, det tror jag också. Ja, sen blir det så att vi måste bara nämna också Alliance som de har egentligen bara vunnit en bäst av en, men kartmässigt så tror jag att de slutar på, vad blir det då? Väldigt många games, va? Ja.
Jag kommer inte ihåg. De hade 4-4 innan och sen var det 1-5, 4, 5-5, 6-5 slutade de väl på. Ja. Jag var lite missnöjd. Jag fick inte kasta något av, på vår engelska kommentation så har jag inte fått kasta något av Alliance Games. Lite ledsen över det, men de hade ju fantastisk serie som de åkte ut på tyvärr. Ja, det var en legendar. Det var ju största matchen än så länge, även med idag inräknat. Så är det ju inget som kommer ens nära i tittarskap och i just det här Alliance mot Navi. Det ligger djupt i hjärtat på alla Dota-fans. Det gör det verkligen. Det var så nära att det blev en 2-0 också. Ja, det var hårt. Det var hårt. Jag överlade att sluta kasta när jag kom hem till hotellet. Men det är en sån där sak som går över. Man behöver inte låta det bestämma. Men Vaga då? Hur är det med Vaga? Ja, men allting är väl. Men när man tittar på så här mycket Dota så vill man bara spela igen. Dels så är min röst inte byggd för att kommentera långa event. Den dör ut så här. Jag kanske också åker ut här som svensk kommentator på engelska panelen. För vi har alldeles för många inom vår talent. Det är ju lite... De kallar det Manila Experiment för att se vilka som ska jobba på TI och så. Men man kan alltid lura sig in. Jag ska lära dig till tricksen för att komma in. Ja, du är ju expert på att komma till alla event. Nej, det var väldigt kul. Men för dig då, jag menar, du har ju en jättelyckad stream och du är omtyckt och populär bland tittarna. Ja. Jag sa inte att jag tyckte om det. Men jag har sett dig där ibland. Så, jag skojar. Hur tänker du liksom med livet och framöver och sådär? Du har ju alltid haft något sug att spela professionellt. Det har inte gått så bra för dig när du väl har kommit igång på det. Kan man väl säga. Ja. Nej, det är helt klart. Jag har inte kommit till den nivån som jag vill ligga på. Och ofta känner man så här, speciellt när man vet att man individuellt kan mäta sig. Men Dota är en lagsport, man måste hitta ett lag som verkligen kan fungera. Och jag tror många av de lagen jag varit med så har det varit just det att vi har inte hittat en lagkapten som vi kan följa. Det har liksom varit för mycket kaos. Hela Q-pad var bara kaotiskt utan någon ledarskap alls. Och många andra lägen liksom. Jag spelade med Sexy Bambo för ett tag också och det var... Ja, det är som udda spel, men man vill inte ge upp. Jag vill helt klart spela igen. Och även om streaming är det som kanske skulle generera mest säker inkomst och så, det är inte det som jag bryr mig om. Jag vill tävla igen och det är det som är första fokusen. För det är det jag tänker på också, att streaming, jag streamar också och min erfarenhet av streaming är ju att såklart produkten av en spel blir ju inte bättre av att man streamar när man sitter och underhåller folk. Men samtidigt som du säger så kan man ju inte liksom bara hoppa ut och säga jag ska vara proffs nu skiter jag i streamen, utan det finns ju en balans där. Ja, precis. Det finns helt klart en balans. Jag pratade med Light of Heaven faktiskt för att snacka fler folk som inte tävlar längre. Men han sa det att jag borde egentligen skaffa ett lag och spela och streama och jag bara, men hur skulle det gå när man tränar då? För det finns många lag som inte vill träna mot ett lag som streamar. Ja, man vill inte visa strats. Och han bara, dude, it's no problem. Play against Russians. We don't care. Och jag bara, okej, kanske. Men helt klart, att ha ett lag som faktiskt streamar. Det finns ju lag som har försökt streama scrims. Men turneringar, helt klart. Om man ställer upp i alla turneringar, då kan man streama dem också. Det finns ju officiella streams ändå. Ja, men absolut. Och man kanske kan lägga på en rejäl delay och helt enkelt bara stänga av chatten och inte interagera. Man behöver inte bry sig om det alls, men man kan ju ha igång bara precis ens eget perspektiv. Man kan ha med chatten inom laget. Jag tycker inte att det är någonting som, om man inte är topp 1 lag i världen, så behöver man inte bry sig om att folk ska lyssna och lära sig vad man snackar om. Liksom. Det är snarare bra för tittarna. Då har de någonting att se. För just nu, det finns inte riktigt ett lag som man kan följa och bara säga, men hur ser det ut i tävlingsdota? Och det finns i många andra spel. Absolut. Ja. Absolut. Nej, det vore roligt. Men jag tänker på att svenska scenen, det finns ju en hel del spelare som bara egentligen saknar någon typ av ledarskap. Du har inte funderat på att gå in och bli en ledare då? Alltså, jag har funderat på det, men det är ofta, det är som det är Dota, att oftast är det lättast att göra en bra jobb som ledare när man är på support position. Det finns ju liksom undantag som Swindles som jobbar på offlane och försöker leda därifrån, har också spelat mid innan. Men jag tycker inte att det blir bra för nästan något lag som gör det här. Support och ledare är nästan det man måste vara, och jag spelar så mycket sämre som support. Ja. Det ligger nog någonting i det. Jag kan tycka dock att nu har mid ändrats lite grann också. Det är inte riktigt vad det var en gång i tiden. Det är så svårt att se att se hela bilden av hur en match går. Och om man inte ser allting, då gör man fel beslut sen som ledare. Så det är därför jag tycker så mycket bättre när man har en roaming support eller en support som bara kan pulla och få lite farm. Då kan han se exakt vad som behövs göras och så bara säger han. Men
Självklart tycker jag alla i kommunikation ska man ju säga, när man har mycket farm eller när man är den som har mycket kraft inom laget, då ska man ju säga hej, vi kan gå dit, vi kan göra det här nu. Ja, absolut. Men ledaren är den som säger ja, nej. Han är den som bestämmer. Och det behövs ju, vi ser ju många talanger från Sverige som till och med har bra lag och bra spelare på alla positioner, men när de spelar så blir det bara ingenting. Ja, precis. Nej, det är ju mycket snack i hela scenen nu och vi kommer se spelarändringar också efter det här. Så jag tror att för alla som tittar nu, håll öga på International Open Qualifiers när de börjar. För visst, några av lagen som ändras kommer nog få en väg in i Open Qualifiers. Inte ens bli invited till Qualifiers. För och Open Qualifiers, för de som inte vet, det är många matcher, många bäst av en, där man åker ut på vad som helst från olika lag. Det är egentligen det vidare som finns, men när man sitter här, absolut bästa som finns. Ja, precis. Så roligt. Det är väldigt kul att kommentera, för det blir spännande matcher och man vet att man måste vara beredd på allt. Och då måste man kan inte drafta riktigt samma sak som man gör i en bäst av 3. För bäst av 3 då kan man vara lite mer så här självsäker och göra lite galenskaper, men i en bäst av en då måste du bara ögonen öppna på allting. Ja, det enda som kan vara tråkigt med bäst av en är om båda lagen safear så mycket så att det blir liksom som att kolla på boll. Men jag tycker att det har en tendens att bli roliga matcher istället. Men oftast så är nuvarande Dota-patchen så himla bra. Jag tycker att många matcher blir väldigt aggressiva. Det blir mycket kontroll. LGD som vi just tittar på, kanske ett av de mest safe-spelande lagen i hela Manila Major. Men de flesta lagen som spelar ser vi ju aggressivt spel. Och just nu också, vi kommer se OG och MVP spela snart. Två lag som är galet aggressiva. MVP, jag älskar de här koreanerna. De är helt underbara. Ja, det här kommer bli roligt. Det är många matcher som är roliga. Det är lite synd att vi inte har någon svenska, men på ett sätt är det skönt också. Man kan byta fokus. Alltså, vi är ju väldigt biased på den här sidan. Ja, men det ska ju vara. Absolut. Det representerar ju. Och jag tycker man ska också säga det, även om svenskarna nu är ute, så Sverige i Dota och i e-sport överlag är ju ett väldigt, väldigt stark nation. Absolut. Absolut. Jag menar, det är ju också den vågen vi rider på här. Vi är ju inte här för att vi är dåliga liksom. Vi är här för att vi har någonting som vi kan erbjuda. I alla scener liksom. Om det är CSGO, om det är Dota, om det är Smash, det är alla tävlingsscener i spel. Så trycker svenskarna in där på något sätt. Absolut, och det kanske har att göra med att det är många mörka nätter. Ja, precis. Det finns inte så mycket annat att göra när det blir kallt och jävligt. Så. Ja. Om man inte har någon väldigt snygg fru, vilket jag har, så jag vet inte riktigt hur jag ska få jag bor ju i Skåne också, så det är ganska varmt och skönt där nere. Ja, just det, du bor i Skåne också. Det kanske är därför jag inte är så jävla bra. Hur är det när man kommer hit som dansk? Behöver man ha visum då? Ja, man måste det. Du vet, det är helt omöjligt att komma över bron nu, vad fan. Sverige, de håller på att stänga ut mig. Ja, du är så lättsam, Aga, så det går ju liksom inte att sätta dit dig på någon sån här skämt heller. Det är bra. Du, önskar dig all lycka. Det vore jävligt kul att se dig. Nu ska jag säga från mitt perspektiv, det vore jävligt kul att se dig riktigt lyckas som pro-gamer. Ja, jag ska försöka. Kul, faktiskt. Jag ska försöka och jag ska dedikera mina förluster till dig. Gör det, tack så mycket. Tack så mycket. Tack för att ha mig. Vi kommer tillbaks med MVP mot OG om en liten stund, det är inte många minuter kvar.